Nu när vi har additionsformen för cosinus och sinus så kan vi plocka fram ett par trigonometriska formler till från dessa. Och det är formlerna för dubbla vinkeln. Så låt mig påminna om det vi har plockat fram. Så additionsformen för cosinus. Det var cosinus för summan x plus y. Och vi kom fram till att den kunde beräknas genom att ta cosinus av x och y. Och sen så multiplicera minus och sen tog vi sinus x sinus y. Så det var additionsformen för cosinus. Och från den så plockar vi sen fram additionsformen för sinus. Och istället för cos cos och sin sin så hade vi nu blandat. Vi hade sin gånger cos. Så sin x cos y. Och sen så hade vi återigen sin och cos. Fast nu byter vi plats på vinklarna. Så vi har cos x sin y. Och i det andra fallet här så hade vi plus. I det första fallet minus. Så det här var våra additionsformler som vi plockade fram. Och det vi gör nu helt enkelt är att vi använder dem och i båda två så sätter vi y lika med x. Vi sätter y lika med x. Och tittar vi då på den första, sätter vi y lika med x, då har jag cosinus x plus x. Det vill säga cosinus 2x. Sätter jag y lika med x här och här så ser jag att då får jag cos kvadrat x minus sin kvadrat x. Så cos kvadrat x minus sin kvadrat x. Och det här är formeln för dubbla vinkeln för cosinus. Så dubbla vinkeln är för att jag har 2x där. Och motsvarande, i den andra formen sätter jag y lika med x, då får jag sinus 2x. Och sätter jag y lika med x, då har jag cosinus x där och jag har sinus x där. Och då står det alltså sin x cos x plus cos x sin x. Så vi får två likadana kopior av sin x cos x. Så det här kan jag skriva som 2 sin x cos x. Och här har vi formlerna för dubbla vinkeln. Så vi plockar fram två formler till som är användbara i många sammanhang. Den här formeln för cosinus för dubbla vinkeln, den finns i två varianter till. Så vi har två varianter till av den här genom att använda trigonometriska ettan. Så låt oss titta på de varianterna som man har nytta av ibland. Så cosinus 2x är cos kvadrat x minus sin kvadrat x. Det är grundvarianten. Men nu har vi också trigonometriska ettan. Och den säger ju att cos kvadrat x plus sin kvadrat x är lika med 1. Och det betyder då att sin kvadrat, så sin kvadrat x kan jag uttrycka, om jag flyttar över cos kvadrat x och byter tecken, så kan jag uttrycka den som 1 minus cos kvadrat. Och så ersätter jag sin kvadrat här med 1 minus cos kvadrat. Så det jag får då är cos kvadrat x minus 1 minus cos kvadrat x. Cos kvadrat minus minus cos kvadrat, det är 2 cos kvadrat x. Och här får jag minus 1. Så här har vi en variant av formen. Så cosinus 2x är 2 cos kvadrat x minus 1. Så det är den första varianten. Låt oss ringa in den. Den andra varianten är helt naturligt. Här ersatte vi ju sin kvadrat x med 1 minus cos kvadrat. I den andra varianten så ersätter vi istället cos kvadrat. Så då har vi cosinus 2x är lika med cos kvadrat minus sin kvadrat. Och i nästa steg här, så från trigonometriska ettan, så uttrycker jag istället cos kvadrat som 1 minus sin kvadrat x. Så genom att flytta över den på andra sidan. Och det jag får då är 1 minus sin kvadrat minus sin kvadrat. Och det är 1 minus 2 sin kvadrat x. Så den andra varianten, den ser ut så. Så vi har två varianter till för dubbla vinkeln för cosinus. Så nu passar det bra att titta på ett exempel där vi använder precis
formeln för dubbla vinkeln. Och det jag tänkte titta på det var att vi ska lösa en ekvation. Så anta att vi ska lösa följande ekvation. Så cosinus 2x är lika med 1 minus 3 gånger cos x. Och i den här ekvationen så har vi inte samma enkla situation som tidigare. Innan hade vi att cosinus av någon vinkel var lika med cosinus av något annat. Eller cos var lika med sin och så vidare. Men vi kan inte göra en sån direkt jämförelse nu. För nu har vi ju 1 minus här och vi har dessutom en 3 här framför. Det är ett annat problem här också, det är att vi har vinkeln x där och vinkeln 2x här. Så en allmän strategi när man löser ekvationer med trigonometriska funktioner, det är att man vill ha samma vinkel till att börja med. Så här verkar det ju rimligt att försöka skriva om den här cosinus 2x med formen för dubbla vinkeln så att vi får, så vi jobbar med samma vinkel. Grundformen var ju cos kvadrat x minus sin kvadrat x. Och då ser vi att om jag ersätter den här så kommer jag få samma vinkel x. Men i och med att jag har cosinus x här, det borde vara ännu bättre om jag kunde uttrycka allting i cosinus x. Så vi hade ju en variant också, om jag ersatte sin kvadrat med 1 minus cos kvadrat från trigonometriska ettan, så fick jag ju fram varianten 2 cos kvadrat x minus 1. Så kan vi skriva om allting till verkligen samma enhet, till cosinus x, så borde det vara ännu bättre. Så jag provar detta. Så vi använder den här varianten. Skriver om detta som 2 cos kvadrat x minus 1. Och då har vi kvar den här. Och det fina att uttrycka allting i samma enhet här, cosinus x, det är att nu har jag en andra grads ekvation i just cosinus x. Och det ser jag, om jag kallar till exempel cosinus x för t, så står här ju 2 t kvadrat minus 1 är lika med 1 minus 3t. Så jag får en andra grads ekvation i t och den kan jag lösa på vanligt sätt med PQ-formen. Och sen när jag har löst den, då kan jag gå tillbaka till x via det här sambandet. Utmärkt, så låt mig lösa den här först. Så jag flyttar över allting till samma sida. Och för att använda PQ-formen så får jag dela med 2. Så då har vi 3 halva t och så har vi minus 1 är lika med 0. Och så använder vi PQ-formen. Så det jag har då det är alltså minus 3 fjärdedelar plus minus. Och så har vi 9 sextondelar och så får jag lägga till 1, det vill säga 16 sextondelar. Så det jag får här. Nu har jag fixat till så jag får snygga siffror här. Jag får 25 sextondelar. Och det är ju en jämn kvadrat. Det blir 5 fjärdedelar. Så plus minus 5 fjärdedelar. Så det jag får är alltså att t är lika med 2 fjärdedelar som är en halv. Eller minus 8 fjärdedelar som är minus 2. Och nu kan jag gå tillbaka till x, t var lika med cosinus x. Så det som står här då egentligen det är att cosinus x är lika med en halv eller cosinus x är lika med minus 2. Och då får jag lösa de här två ekvationerna en i taget. Om jag tittar på den här, cosinus x är lika med minus 2. Cosinus x den pendlar ju bara mellan minus 1 och 1. Så redan här så kan vi se att den här kommer sakna lösning. Så den här saknar lösningar. Däremot så kommer den här ha lösningar. Så cosinus x lika med en halv. Och vi har ju sett tidigare för att plocka fram lösningarna så ritar vi enhetscirkeln. Cosinus x läser vi av på den vågräta axeln och det ska vi ha lika med en halv. Och då har vi två möjligheter. Det är antingen den vinkeln eller den vinkeln. Och vi känner igen den här vinkeln från våra standardtrianglar. Det ska vara 60 grader, det vill säga pi tredjedelar. Och då blir den här minus pi tredjedelar. Så x är lika med plus eller minus pi tredjedelar. Och för att få alla lösningar så får jag lägga till multipler, heltalsmultipler av 2pi. Och där har vi alla lösningar till ursprungsekvationen som vi hade här uppe.
x är lika med plus minus pi tredjedelar plus 2 pi k.